Amir, några bra dagars träningsläger i Norrtälje. Hur har det sett ut på träningarna? Det har sett bra ut. Många spelare som är tillbaka. Mycket glädje i gruppen. Och kul för laget och för föreningen att de här spelarna också är tillbaka. Men samtidigt som de som har haft lite ledigt också får tillbaka och spela lite fotboll. Är det bra ibland för laget att komma bort från Jämtkraft, ha miljöombyte och få möjligheten att skapa en ännu tajtare grupp? Ja, men framförallt så har man en möjlighet att vara med varandra under en period som gör att man inte åker hem och så vidare. Det handlar om att svetsa gruppen tillsammans här och göra lite andra aktiviteter. Ha lite mer tid för att diskutera individuellt framförallt. Och de bitarna är väldigt viktiga när man kommer iväg och det är det man får göra. Vilket man kanske inte får lika mycket, lika stora möjlighet att göra hemma. Imorgon ställs vi mot AIK. Vad är dina tankar inför den matchen? Kul! Få starta matcherna igen och säsongen här snart. Och det ska bli riktigt kul att få se de spelarna som inte varit med på ett tag. Få kliva in och göra några minuter. Så det är riktigt kul. Vad är det för typ av match vi kommer få se? Ja, det är väl som sist. Det är ett duktigt lag som är stabila defensivt och bjuder inte på något direkt, utan det handlar om för oss att fortsätta göra det som vi faktiskt gjorde hemma matchen här i perioder där vi var riktigt bra, och det ska vi försöka repetera. Om vi blickar ännu en bit längre fram inför matchen mot Degerfors, hur är truppens form inför det mötet? Vi tar ju dag för dag, det är väl klart det händer mycket över en dag men också över en vecka, så, men i det stora så är det väldigt positivt och vi är glada att spela tillbaka. Ser du fram emot att snart sätta igång igen och denna gång ha publik på läktarna också? Ja, det ska bli riktigt kul.